Välkomna till Spelsvin! Det är jag som är Chris. Det är jag som är Hansson. Och det är jag som är Jocke. Och idag är det sista podden innan det blir sommartid. Det är även sista podden innan Långfredan, fast det är ju så nu ljuger jag. Det är den enda podden på långfredan det här året. Hur som helst är det den sista podden i månaden. Det betyder att vi har Trico och Iko som kommer här senare under avsnittet. Men vi ska börja och prata om ett spel som har gjort en massa rabalder. Och nu tänker kanske många, jaha, man ska prata om Dragons Dogma. Ja, det ska vi, men inte nu. Utan nu ska vi prata om ett spel som visar sig ha en reklambudget. Ja, ni hörde rätt. En reklambudget som är dubbelt så stor som utvecklingskostnaderna för Uncharted 4. Vet ni vad jag pratar om för spel? Eh, när släpps det om man får gissa? Eh, bakåt i tiden, 2023 släpptes det. Jaha. <laughs> vet ni det här? Oj, nej, jag vet inte. Så det, det blir här jag... så såhär, fundera. Förra Vad hade året, jättestor... Det släpptes jätte... förra året. Och det syntes jättemycket på, på internet, men det var inte så stor budget i själva spelet. Nej, spelets budget var inte ens i närheten. Det hade en budget på 500 miljoner dollar när det kom till reklam. Och Uncharted 4 kostade 200 miljoner dollar att utveckla och göra. Det här kan vi Hansson. Kan vi? Ja, men vi borde kunna. <laughs> ja, vi borde kunna. <laughs> Om vi säger så här, vad tror ni att det är på för plattform? Jaha, jag tänkte alla, men då säger jag väl... Nej. Det är exklusivt. Ja, det är det Playstation 25? PS eh, eh, Playstation eh, VR 2. Det här är på mobiltelefoner. ja Då är jag off. Då är jag ja, borta. Jag förstår det. Men då är det såhär, det. Star Rail, Nej, Sonic, det... Sonic eh, 17, typ. The world of desires. <laughs> det är någonting mycket tråkigare, mycket fånigare. Men, och det har tjänat 2 miljarder dollar. Det här är Monopoly Go. Fattar ni <laughs> vad tråkigt det är? Det är så jävla tragiskt. Monopoly Go har alltså en dubbelt, mer än dubbelt så stor budget på sin reklam än vad det kostar att utveckla många av Sonys spel. Det här kommer ju från att Sony råkade, de råkade väl typ föra in lite dokument i bevis som inte skulle vara i bevis, eller som inte skulle vara offentliga i alla fall i hela den här uppköpet av Activision i den law Så då lyckades man ta reda på jaha, det har kostat så här mycket att göra de här spelen. Och då har man nu satt det då i relation till Monopoly Go. Och det är ju, vad heter det, jävla... Saftig budget, må man ju säga. Ja, jag har aldrig hört talas om det. det. <kör> Nej, men Nej. alltså jag, jag blir så här ja, lite nyfiken nu. Alltså vem fan spelar mobilspel? Vem ja. är den personen? Vilka är de? Vilka är målgruppen? Hur gamla är de? Jag känner ingen. Jag, jag hör ju siffror överallt och det har varit i många, många år har det varit en trend att mobilspel har liksom ökat intäkter på alla fronter. Men vem fan, jag känner ingen och jag känner folk i alla åldrar. Jag känner alla det, ja, tror du, du ser. Det, det är en sån jävla gubbe nu som sitter på en bänk utanför Ica oh och så är arg på de här mobilspelen. Men jag är med dig. Jag, är, jag kan stå där bredvid med min rollator och nicka och hålla med. Jag du, du tänker att det är fan? kidsen alltså? Att det är de Nej. som är 15-18 och 20 20-årsåldern? För det, det kan jag säga, att det är det inte. <laughs> Vilka är det då? Vilka är det du inte känner? Vi kanske kan liksom... Vi Pensionärer kanske kan göra ett jag känner inte. Okay, jag Okej, så du tänker att det är de som spelar Monopoly Go. Som jag förstår Monopoly Go då, så är liksom själva grejen man gör är att man får många tärningar att slå med. I såhär någon write-up jag såg, då heter det att ja, ibland när man slår åtta tärningar, då kan man ha tur så man får slå hela 40 tärningar innan man måste betala för fler. Jag fattar liksom inte konceptet om jag ska vara ärlig. Men du tänker att det är pensionärer. Jag kan tänka mig att det är såhär lattemammor. Är lattemammor är en sån grej nu <laughs> Finns det fortfarande? Menar, ja, det kanske är dem. De jag känner det. jag inte så många av. <laughs> Nej, men känner du folk som frekventerar parker och så här friluftsmuseum som jagar Pokémons på Pokémon Go då? Ja, det gör jag. Men är inte det samma målgrupp som Monopoly Go? Det känns ju som att de försöker fånga dem med det här Go i slutet i alla fall. Mm, jo, det är möjligt. Liksom. Det skulle kunna vara en liknande. Alltså för det har blivit en genre det här med Go-grejen, att det är någon AR-variant på det. Men, men varje, jag är lite mer inne nu på alla de här mobilspelen. Alltså inte, ja, bara, inte bara Go, utan för det kan ju vara att det är de som kör Pokémon. Men just liksom mobilspel överlag, vem fan kör det? Ja, vem fan gör det? Jag tänker att det kanske är kids och pensionärer och vi däremellan får bara stå ut med de här 500 miljoner dollar i reklamintäkter. Men nu har vi avhandlat det, nu behöver vi avhandla något ännu viktigare. Jocke, du ägde Dragons Dogma i ett par timmar om jag förstår. Och den här odyssén vill jag nu ha beskriven för mig. Dragons Dogma två ska vi säga. Ja, det är så tragiskt. Där. Jag får men, höra. Ja, men inte ens i ett par timmar. Jag tror jag ägde det kanske i 45 minuter på sin höjd. Ja, men alltså det verkar som att mina åkommor med att jag har så dåligt tålamod och det här verkar ju bli värre med åldern. För att numera klarar jag inte ens liksom, 15 minuter av att lyssna på dåliga kattsin och försöka fatta själva backstoryn utan att börja frenetiskt trycka på knappen som man skippar när de pratar. Eh, och då är ju storyn en stor del av det här spelet så att 30-40 minuter in, då visste jag ju knappt vad jag hette eller vad jag skulle göra eller vart jag var någonstans Så då, då började jag känna att det här var ju inget roligt. Så då stängde jag ju ner och så refundade jag det. Men shit, alltså på riktigt, jag har aldrig refundat ett spel. Men vi pratade ju förra veckan om varför vi slutar spela spel. Vad var det som fick dig att hard -quitta? Var det att du inte hängde med i storyn? Eller vad? Nej men det var att jag tyckte inte det uppfyllde liksom de förväntningar jag hade. Jag började ju ströva runt i skogen och började slåss mot olika fiender och så vart det väl liksom mer att så här, ah, men det här kombaten var ju inte så jävla bra. Och så bara la jag ner typ. Spännande! Och, eh... Jag kommer komma med mina upplevelser i den här världen som jag inte har någon aning om vad den heter. Men innan jag kastar mig in i min förvirrade vandring genom skogarna, så Hansson, har du något sug efter Dragons Dogma 2? Nej, inte just nu. Jag tycker det verkar vara för, för stor investering. Och du menar inte en monetär <laughs> investering, utan mer i tid och i att sätta sin. in. Ja, och det är ju fint att du pratar om det här monetära, för det har ju varit jävla skräll runt om i internet kring microtransactions och hur hemskt det är i Dragon's Dogma 2. Är det den bilden som du som liksom, observerar det här spelet utifrån har fått, Hansson? Uh, nej, no, sen har jag ju pratat med vår spelfilmskollega Erik om, det också, om, om de här microtransactions, och de gör vi ingenting heller egentligen. Och som förstått det så, allt som går att köpa på Microtransactions får man i spelet utan alltför stor investering. Så jag vet inte vad det är. folk har varit himla himla arg över. Det här är ju Capcom-standard när det kommer till Microtransactions. De har ju de här i alla spel. <laughs> typ. Ja. Exakt. Resident Evil 4, som alltså, Men 10 av 10 hade det här eh, också. Och eh, i Devil May Cry och så vidare. Ja, men min färd in i Dragons Dogma 2. Jag har ju spelat... Jag, Jocke, du är ju lite kär i första Dragons Dogma. Jag spelade första Dragons Dogma och tyckte väl att det var lite janky, så jag slutade spela det. Jag hade, hade höga förhoppningar på det och tänkte, åh oh, gud, nu ska jag kasta mig in i en uppföljare. När man slår på det här spelet, Alltså, ingenstans i spelet framgår ju det här att det är nummer två av någonting. Utan till och med titeln, det står bara Dragons Dogma. Det står inte två. Enda stället det här spelet hänvisar till sig själv som Dragons Dogma 2, det är ju på den här lilla bricken man har i menyn. Och Du, säger, jag vet, du spelar ju på Steam, Berge's Joker men jag spelar ju på Playstation 5. Och då är det bara på den här bricken Där man väljer spelet. Det står Dragon's Dogma 2. Överallt annat så är det bara Dragon's Dogma eh, i själva spelet och, och när det refererar till sig själv. Det får man att tänka att det här är någon form av soft reboot. Att det var så här de ville göra spelet från början. Men man kastas ju in i en fenomenal character creator, tycker jag. Vad tyckte du om den, Jocke? Ja, men den var riktigt eh, bra. Man kan... Man får till och med välja hur man... Hur gubbig man är i ryggen. Så jag gjorde ju en gammal <laughs> gubbe som min karaktär. Han går böjd och spenig. Tänkte säga spenig, det kan man inte vara. Det är spenig från en ko. Han är smal och gänglig i alla fall. Gjorde han gammal och rynkig, gråhårig. Och sen så får man ju designa sin pawn, vilket är, för er som inte har spelat Dragons dogma så är man huvudkaraktären då, men sen så finns det olika pawns som befolkar den här världen och de är gjorda av andra spelare och de är typ som hjälpredor. De är lite så... <laughs> Hur ska man säga det här politiskt korrekt då? Men de, de har inte alla hästar hemma. De är som, som en människa som inte har alla hästar hemma, men de är ändå högfungerande, om man säger så. Och då får man göra en sån också. Så det är dubbel character creator, vilket jag älskar. Och då gjorde jag en, när min huvudkaraktär gick framåt böjd kutryggad, så går min vad heter det, pån lutad och är väldigt nöjd. Och han är däremot väldigt fet och, och, och glad och heter Porkins. Och sen kastas in i den här storyn. Och jag var lika förvirrad som dig, Jocke, men jag tänkte det gör inget. Och herre min gud, det gjorde ingenting. Jag bryr mig inte i storyn, men det här spelet. Och nu kommer ni skjuta mig. Kanske inte bara ni två som sitter här och myser med mig, utan även ni som lyssnar på det här. För Jag tycker att det här väcker samma upptäckarglädje som Breath of the Wild och Elden Ring gav mig. För mig jag har ju alltid varit kass på Souls-like-strider. Den här kombaten utan lockon och mer dynamisk och kaosartad strid älskar jag. Och jag tycker att det är liksom ett RPG på ett härligt RPG-vis när det inte finns några snubbar med utropstecken för sina huvuden utan man måste gå och surra med folk för att få quest. och de kan bara ta slut för man gick och gjorde någonting annat. De är tidsbegränsade och då händer inget. Då bara har inte det varit. Och sen kan alla gubbar i hela världen dö, och kvinnor för den delen, men alla karaktärer kan ju dö och då är det kört med de questlinesen. och så vidare. Och sen så är det lite så här janky, så man tycker om det så att det blir charmigt för att det är så här knäppt ja de här ponsen jag älskar dem, jag älskar porkins. Jag går inte och tänka på det här spelet. Mina tankar fylls med ett hat och kärlek till Blood Omen och bara en sån här romantisk längtan till att möta upp porkins i den här onämnda världen för att utforska ännu mer. Med andra ord, jag älskar jävla Dragons, Dog, Men jag förstår det inte Jocke. Nej, nej, men jag förstår inte mig själv heller alla gånger. <skratt> <skratt> och det, och det här är ju en grej som, som, som jag gör ibland. Uh, det var ju samma veva när jag började spela Dark Souls första gången. Spelade det kanske någon, någon, någon timme och sen så åkte jag tillbaka. Det var ju GameStop på den tiden. Då bara kastade jag tillbaka det där spelet över disken och så gick jag därifrån. Sen höll jag mig borta i tre månader, sen åkte jag tillbaka och köpte det av samma kille igen. Sen var jag ju fast i det som var det bästa spelet jag spelat, så det kan ju ändå att jag dyker mycket väl in i Dragons dogma igen. Uh, ett problem som blev för mig, det är ju att när jag skapade min karaktär, jag gör ju alltid den absolut största karaktären man kan göra i alla de här typerna av spel. enda var att jag, jag missbedömde, för jag, jag kör alltid liksom den här stereotypa, jag men en gigantisk kar med mycket skägg och sen vill jag alltid ha det största tvåhandsvapnet som går att bära, typ bärsärk. Karaktären. Mm. Ja, just men, det. men nu då, så tänkte jag att nej, men jag ska gå emot det, jag kör en magiker. För jag kommer ihåg att magi var jäkligt coolt i första spelet. Mm. Och så inser jag ju under spelets gång att jag vill inte vara en magiker. Jag inser mm. det redan i första fighten. Och då tänker jag så här, ja, men jag backar väl ur och så gör jag en ny karaktär. Nej, det går inte. Du kan bara göra en karaktär. Du kan ju byta klass, men det kommer ta någon timme, några timmar. på jag känner så här, nej äh, men jag vill ju byta nu, jag vill ju inte byta om några timmar, då är det inte liksom min karaktär. Så att jag, det är där, där ett problem och sen bara refundar Ja, och det är ju ett konstigt val, det håller jag med om. Att det bara finns en save-slot, det kommer de patcha bort nu i veckan, som jag förstår det. Men du byter ju... Upp, du ska ju byta eh, vocations, som det heter på det här spelet. Det är ju en del av spelmekaniken. Så man är mm. ju i stort sett alla yrken, för du levlar upp dem och så får du skills som du tar med dig till huvudkaraktären. Liksom. Och lika så med din pån. Så att jag tycker att det är härligt och dynamiskt på det viset. Men det här var jättebra, säger Goe jocke för nu kommer min andra fråga till er. Och jag vet ju att du, Hansson, döpte din Max på Shining Force till ditt gamer tag, eller hur? Visst stämmer det? Det stämmer. Ja. Hur brukar ni göra när ni spelar spel där man skapar en karaktär Brukar ni döpa dem till eran gamer till ert namn? Vad brukar ni döpa dem till? Har ni ett namn som är liksom ert go-to-namn? Det här heter jag i alla spel. Jag har till exempel en av mina barndomskompisar som alltid heter Rick Star, för han tyckte att det var ett coolt agentnamn när han var liten och sen så hängde det med. Men hur ser det ut för dig Hansson? Har du, döper du alltid dem till något speciellt, eller döper, de till det? döper du link till link till exempel? Eller hur, hur ser det ut med din naming convention? Uh, nej, jag döper dem faktiskt alltid till samma, om man får döpa en gubbe. Mm. Uh, och det är ju som sagt game, gamer-taggen. Ofta spelar man, man är inte ofta så nämnd av andra karaktärer, och det är ju mer the hero bara. Uh, I den här typen av spel. Så jag, jag tycker inte det brukar spela så stor roll. Men det betyder alltså att när du spelar Mass Effect så heter han Bigus Dickus Shepard? Stämmer det? <laughs> Nej, han har ju inte, inte det som gamertag. Jag ville bara få till det. Men heter han alltså din gamertag Shepard? Eh, ni kommer inte är ihåg hur det var i Mass Effect om man, om man döpte han. men om man fick döpa honom så... Oh, gjorde... du, döp... Ja, Det döper förnamnet. Då, då hette han, han samma som alla andra. <laughs> ja, han har någon liknande gamertag, ni får forska på det. Du då Jocke, hur gör du med dina namn på dina gubbar? Uh, nej, men jag är ganska flexibel, jag brukar titta dem djupt i ögonen och se hur de ser ut, mycket kroppsbehåring och framförallt om de är väldigt stor. Och så döper <laughs> jag dem ut efter det. sticker för dig också, eller vadå? Precis, något åt det hållet brukar jag ofta landa på. <laughs> ja, härligt. Nej, men du försöker eh, sätta dig in i världen och bli lite immersed med dina mm. namn? Ja men, jag hört. ja, men gud ja, alltså vara den här karaktären, det är halva grejen för mig. Mm. Spännande! Och jag är nog, lutar nog mer åt Jocke än Hans. Jag döper all, alltså så här, min gamertag är Tokbolandin. Jag kan ju inte heta Tokbolandin-Shepherd. För det första så här, världens konstigaste dubbelnamn på efternamnet. Då. Vem var den här fröken Landin som gifte sig med herr Shepherd? Eh, utan jag försöker också tänka mig in i vad är det här för karaktär? Eh, har dock kommit, jag har blivit så pass gammal så att jag döper Link till Link. Har jag kommit fram till. Och vad heter det? nu när vi spelade Shining Force var jag supernära att döpa Max till Max. Men jag döpte han till Chris bara för att kunna eh, klippa mellan om jag skulle göra när vi spelade och hade filmat material. Men annars så kändes det han heter ju Max, för fan. Men ja, spännande med, för det där tycker jag är intressant. Det säger lite om hur man spelar tror jag, och vad som är viktigt för en. Det känns ju här Hansson, eftersom du dras mer åt actionspel än vad det, såhär, jag gör, att det inte är så konstigt att det finns den skillnaden. Uh, nej, men det är nog jag, det, jag har ju inte den här... Jag tror inte jag har den här fantasin som ni har i inlevelsen, och, och fastna i, den här, I de här världarna. Så det där jag, jag mer. Jag vill ju, när jag spelar Devil då vill jag ju spela som Dante, då vill jag ju vara han. Och slå saker med mm. stora svärd. <laughs> ja men det vill jag med, jag skulle ju inte döpa honom till Tokbolandin som sagt. <laughs> det är hans namn tror jag faktiskt. Ja det är det. Vad är hans efternamn då? <laughs> Bra oh. fråga. det var inte snabb <laughs> nog. <laughs> Hörni, vi tar ett litet eh, avstickare här när Vindstam såklart presenterar veckans retrospel. Goddag! Idag ska vi spela ännu ett kanonspel. Rick Dangerous. Och vi kommer att spela det på Amiga Select level, South America. Ni kanske känner igen scenen? Känns som att man har sett det här förut. Ja! Ska man ta de där maskerna? Det konstiga är kontroll när man skjuter, man trycker och så uppåt. Det blir liksom inte helt naturligt i stressade situationer. AJ! minns rätt, så var det sådär ja. Jäkligt svårt att ta ett par gånger innan man memorerar banan. Jäklar, nu ska vi spränga! Det där är nog nåt vad fan! När gallret är nere kan man inte dö av Ja, hur som helst, Rick Dangerous. Kanonkul! Testa! Ja, ett känt ansikte inte bara Vindstam då, utan även Rick Dangerous var ju nummer tio på topp tio cowboyhattar, trots att det är en fedora när spelsvin la upp sin topp tio-lista om cowboyhattar i tv-spel. Den kan ni gå tillbaka och titta på. En av de första videosarna vi gjorde. Jag misstänker att ingen av er har spelat Rick Dangerous. Nej. Nej man kan ju säga att han är urfadern till Lara Croft som vi nämner i cowboyhatts Men nog om Rick Dangerous. Han kan inte få så mycket spotlight, även om det är två bra spel, Rick Dangerous 1 och Rick Dangerous 2. Rymdvarelser och grejer börjar dyka upp i tvåan, har jag för mig. Nåväl! Trico och Iko, mina herrar. Vad har ni för tricos och icos? Det betyder alltså att vi är på väg in i april. Vi kommer säga våran trico, det är det som vi tror är våra toppenspel, det spel vi tror mest på här i april, och våran Iko. Det spelet som vi tänker att det här kanske blir ett... ett ja, ett spel med slangar i, kanske Jocke skulle tycka. Men Hansson, vad har du för trikos och ikos idag? Min triko för april är Stellar Blade, utan någon större överraskning kanske, för er som känner mig. Ja. Det Berätta, varit, för de som inte vet vad det är? Det är alltså ett hack and slash spel Man spelar en kvinna med fysik, om man ska säga så. <laughs> <laughs> Och hugger saker med st stora monster med stora svärd. Jag vet inte då står den där överhuvudtaget, det kommer ju en demo på det här nyligen, här Men jag Men har inte provat mm. det. Men jag ser fram emot verkar kul. Mm. Äh, Härligt! Och då kan vi hoppa till Jockes Trico vad har du för Trico? Eh, samma, Stellar Blade. Ja, oh, Spännande. Vad är det som lockar Stellar Blade för dig då? Allt annat i april såg ut som skit. <laughs> Gud, gör det Jag hade svårt att trätta ner min Trico, faktiskt. Eh, men det är inget speciellt då, utan det här är det enda du tycker såg ut som ett hyfsat spel. Mm, Yep. Men shit. Eh, jag valde till slut Ajudin Chronicles A Hundred Heroes. Jag tror det kommer vara toppen. Det är ju så här, spiritual successor till, vad heter det, Sudoku spelen Och det här kittlar ju alla mina jävla nerver, tänkte jag säga. Det är ett JRPG där du kan rekrytera hundra hjältar med unika stories som bygger bonds när du använder dem, så du låser upp skills beroende på hur bra de börjar tycka om varandra, hur mycket de är ute och gör saker tillsammans. Det är inte bara turbaserade strider, det är ju även top-down krig, alltså när du flyttar runt trupper på en karta för att det är krig. Så var det i de äldre spelen också. Och det här kommer ju vara så episkt. Det här, kan, det här ser väl jättebra ut? Och så är det ju 2D, pixel art mot 3D-bakgrund. Det är så jävla snyggt dessutom. Och i trailern så är det ju en haj ett lejon och en känguru! Bara det, alltså med människokläder. Antropomorfiska djur som jag kan rekrytera. Och en borgmästare som inte är klädd som en borgmästare. Väldigt förvirrad över vad som var borgmästerligt över den kvinnan. Och har, ni, har ni några tankar kring Juden Chronicles? Ja, jag tänkte nog mer att det här är ett tänkte jag när, <laughs> när jag såg det. Jag hör det på tystnaden. Det här skiter ni fullständigt i. Yep. Men jag var nära på att ta det här uh, Another Crab's Tale, eller vad det heter. Det heter något liknande i alla fall. Det är en souls like när man är en krabba som har olika skal. Han hittar saker och får olika förmågor beroende på om han har en burk eller om han har ett snäckskal eller om han har en låda. Och jag tycker det ser förvånansvärt bra ut. Another har ni Crab's Treasure. Så heter det. Har ni några tankar kring det då? Ja, det Om inte det är -like, någon av era ikos? Ja, precis, men det ser ju ut att vara en seriös souls-like med gulligt utseende. Ja, men det kan nog vara lite intressant. Det ju att man är en krabba som kan ha en burk som skal eller vad hon nu ska hitta för någonting. Men jag tycker att... även så att storytrailern var bra och voice-actingen var bra. Ja, det känns ju ändå som... Jag såg det här, någon kille spelade det här på något demo, en kille som gjorde videos på Steam när han spelade konstiga Souls-like-företag, mm. för när det bara var en development, och även då såg det ganska intressant ut, men då var det inte lika välarbetat med storyn och allting såklart. Ja, just det. Men det är nog... Man kan testa i alla fall. Jag tror det här är en sleeper hit. Jag tror att det här, det kommer vara något. Och, och vad heter det, så här... Jocke, vi pratade ju om vad man spelar med familjen förra veckan. Mm. Nu är din son lite för liten, kanske för att ge sann en souls like. Men vi skojade ju här vid jul att du brukade ge spel till någon, någons barn. Jag kommer mm. inte ihåg vems barn det var. Ja, någon att, random barn. <laughs> ja. <laughs> ja, precis. Han gör ju sånt. Sitter på bänken och delar bänken utanför Ica och delar ut spel. Spelar men, ett men, till mobilspel. <laughs> <laughs> men det här är ju, tror jag, ett spel som skulle kunna vara barns första souls-likes. För mm -hmm. ja. barn har ju inte problem med att spela svåra. Det är ju inte det som är det som hindrar barn från att spela spel, utan det är ju att det är blodigt eller liksom för mycket prat och så vidare. Men tänk er liksom Mega Megaman och ja, men Ninja Gaiden och grejer på 80-talet, de var ju hur svår som helst. Men med den här estetiken då kan man ju få in barn på Souls-likes. Ja, jag tror det här är toppen. Fan, måste jag byta trick Jag håller ju på och lutar åt det. Så, nej, det går inte. EU ge The Chronicles är min triko. Min Iko, jag kan presentera först, det är Sandland. Akira Toriyamas, eh, ja, men inte Dragon Ball, eh, och jag har bara hört skit om det här spelet, utöver att det är estetiskt ganska snyggt. Det är ju så här vehicle combat-spel. Vad har ni för icos? Eh, jag har faktiskt också Sandland så, som min ja, ico. Ja, det har det. För att det var så tillintetsägande på något vis. Ja, men det ska vara mycket tomma ytor och så. Jag tycker jag om artstylen. det går inte att komma ifrån. Jag tycker jag den ser jättesnygg ut, men sen då? Mm, du, ja. Nej, jag hade också Sandland bland annat. Det var ett brand av de som jag noterade. Ja, vad hade du mer då? Jag vill höra vad du noterade. noterat. Nej, men resten av dem. Resten av dem. Jag drog några jag... jävla YouTube-klipp med alla 10-15 spel och bara kände att men vad fan. Och men... Sen var jag inne och googlade lite och kollade mer vad som släpptes och kände men vad fan. <laughs> och jag som såg något så här zombiespel när man kan spela i Härnösand. Jag sitter ju i Härnösand. Man kan spela i vilken stad som helst på hela jorden, och så får man bygga baser och hålla zombies borta. Det tyckte jag också, Säfan, det där skulle kunna vara min Trico. Det här är den mest Trico-fyllda månaden. För mig sitter, sitter och hatar det. Jag tycker att du... Europa såg lite spännande ut, adventure-spelet. Ja, Håller med dig, det var färgglatt och fint. Och sen så får vi ju den här Metroidvania av Bajak, eller vad han heter, i Assassin's Creed's Origins. Tales det kan väl också Kansera. vara ganska bra? Precis, det kan väl också vara bra? Det såg ja. väl helt okej okay ut när han showade off det, var det på Game Awards va? Ja, det såg ju den som, äh, för lite Prince of Persia, alltså den senaste som kom, lite sådana vibbar mm. av det. Så att, det kommer också också spela någon gång. Mm. Ja, Jocke hatar april, jag och Konson lite mer varm kring det. Och med det så tar vi oss såklart över till veckans bett. Och vad är då veckans bett? Jo, vi slår ju vad varje vecka om saker inom tv-spelsvärlden. Och i slutet av säsongen, som kommer att vara fram mot sommaren, så kommer den som vinner den här vadslagningen, den som har mest poäng, att få tvinga de andra att spela ett valfritt spel. Kanske blir det det spelet som kommer vara med i just veckans bett. Men vi kommer tillbaka till det. Vi ska redovisa förra veckans resultat. Och då slog vi vad om vad rebooten av Alone in the dark skulle ligga på för Open Critics score när vi spelar in den här podden idag. Jag gissade på 78. Jocke gissade på 68 och Hansson på 72. Och nu när vi spelar in så ligger Alone in the dark på starka 63 på Open Critic. Det är ju bedrövligt och jag som... Jävla hoppades... bra. Ja, och det gör faktiskt att ställningen är Jocke 4, Hansson 4 och Dr. Chris Dybeck 5. Det är otroligt spännande denna säsong. Nästa veckas bett då kommer jag att både göra en video till ett nytt segmentserie som vi har, som kommer att heta vad heter det? 10 kronor på 10 minuter. Det betyder att det kommer att spela ett spel som heter Leotard Lady with Guns. Du kan inte släppa och... det spelet? <laughs> Nej, och det som är veckans bett är när jag startar Leotard Lady with Guns, jag tror att det heter det, det är något liknande i alla fall. När jag startar det spelet, hur många olika menyval finns det? Det betyder alltså på den första skärmen som kommer fram innan jag liksom startar spelet. Hur många olika menyval? Om det finns till exempel sound och graphics eller options och så vidare, så det är inte undergrejerna, utan det är vad eller hur många menyval på skärmen. Jag tror att det finns två. Vad säger du Jocke? Fyra. Fyra. Och vad säger du Hansson? Jag tror tre. <laughs> Ohoho! Spännande hörni! Och med det så samplar vi lite grisar. <laughs>